I det här avsnittet ska vi ta och prata om det här med tärningsdiagram. Och det är jättebra att rita upp tärningsdiagram eftersom det minimerar riskerna för att vi ska räkna fel, och det ska vi ju alltid undvika. Tärningsdiagram är bra att använda sig av när vi har två stycken tärningar och ska kasta de här två tärningarna och räkna på olika saker. Vi utgår ifrån den här som vi har pratat om tidigare. P, händelse, är lika med antal gynnsamma utfall dividerat med antal möjliga utfall. Det är ju den här vi använder oss av när vi räknar ut sannolikheten för att saker ska hända. Och då så ska jag visa nu på hur vi ska använda oss av det här med tärningsdiagram. Här har jag ritat upp ett tärningsdiagram. Så här. Jag ska berätta hur det här funkar. Här har jag tärning 1, och på en sexsidig tärning har jag en 1, en 2, en 3, en 4, en 5, en 6. Och jag har på tärning 2 som är här, då har jag en 1, 2, 3, 4, 5, 6. Här inne i, här har jag skrivit alla kombinationer som kan ske när jag kastar två stycken tärningar. Då kan jag få alla de här kombinationerna, och det är 36 stycken. 6 gånger 6 är 36. Så totalt antal kombinationer vi kan få med två stycken tärningar när jag kastar dem är 36 stycken. Och om vi exempelvis nu då ska använda oss av det här för att räkna ut. Vi säger att vi ska räkna ut nu först. P lika tal på de här två stycken tärningarna. Och då har jag min tärning 1 som jag sa här, och min tärning 2 uppåt. Och på ettan här, här har jag skrivit 1, för det är när jag får siffran 1 på min tärning här så står alla de här. Den här, det är tärning 2, det vill säga 1, 1 har vi här, det skriver jag här. Här har jag en 1 här, men jag har en 2 där, så då skriver jag 2, 1. 1 här. Men 3 på min andra tärning, så då har jag 3, 1 och så vidare. Här kommer en 2, det vill säga då är det en 2 hela vägen upp här. Men den vänstra talet ändras eftersom då har jag en 1 på den tärningen och en 2 där. Här har jag 2, 2, 3, 2 och så vidare. Och lika tal, var hittar jag lika tal i mitt tärningsdiagram här? Jo, lika tal, där har jag 1, 1. Jag har 2, 2, jag har 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6. Hur många är det nu då som är gynnsamma utfall? Jo, det är 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken. Och då så skriver jag, det är lika med 6 stycken dividerat med totalt antal utfall. Det är ju då 36. Det är alla kombinationerna som jag kan bilda med de här två tärningarna. 6 delat på 36, det kan vi ju också förkorta lite. Vi kan ju förkorta det med en sexa i täljaren och i nämnaren och ändå få heltal. Vi får 1 dividerat med 6. Så gör vi. Det tar lite tid att rita upp det här tärningsdiagrammet, men det kan det vara värt eftersom du inte kommer att göra fel då. Nu tar jag bort de här. Och så tar vi en ny uppgift där det är jättebra att rita upp ett sånt här tärningsdiagram. Om vi exempelvis ska räkna ut P, poängsumma, förkortar jag det lite, 9 eller mer, skriver jag här. Poängsumma 9 eller mer, okej. Summa, då är det addition, poängsumma 9 eller mer. Då ska vi addera ihop de som blir 9 eller mer här med kast på två stycken tärningar. Och 6 plus 3, det är 9. 5 plus 4 är 9. 4 plus 5 är 9. Nu markerar jag de som är gynnsamma utfall, alltså som stämmer överens med uppgiften. Och det var ju poängsumma 9 eller mer. Och eller mer, 6 plus 4 är ju 10. 5 plus 5 är 10. 4 plus 6 är 10. 5 plus 6 är 11, 6 plus 5 är 11 och 6 plus 6 är 12. Det vill säga det är också mer än poängsumman 9. Nu kollar jag hur många av de här kombinationerna är det nu då som uppfyller det som står i uppgiften eller det vi ska räkna ut sannolikheten för när vi kastar två stycken tärningar. Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10 stycken. Så antal gynnsamma utfall är 10 dividerat med totalt antal kombinationer som vi har, så det är 10 36-delars chans. Det här kan vi också förkorta lite. Det är alltid bra att börja med tvåan, för jag ser att det är hela jämna tal det här. Så då får vi ner det till 5 dividerat med 18. Och 5 kan vi inte dividera med någonting annat än 1 och 5, alltså det är ett primtal, säger man. Så 5 18-dels chans är det, eller sannolikhet är det, att jag kastar poängsumma 9 eller mer med 2 stycken tärningar. Det här med tärningsdiagram, lägg lite tid på det, för det kommer minimera riskerna att du gör fel. Så det är jättebra att rita upp det. När du väl har ritat upp det, så använd det flera gånger.